Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens första lopp invändigt. Nummer ett Solas Rayo som behåller ledningen. Fram utvändigt fyra Sobel Foto. Som trea följer två Hall of Rings. Sedan som fjärde nummer tre Coming Up. Som femte nummer sex Yaganashi. Körning om ledningen mellan ett Solas Rayo och fyra Sobel Foto på utsidan. Dessa två en bit före de övriga när vi går ur den första svängen. Nummer ett Solas Rayo har behållit ledningen. Då backas fyra Sobel Foto ner i rygg på ledaren. Lucka till tredje hästen, två Hall of Rings. Vi har där bakom som fjärde på innerspår nummer tre Coming Up. 500 meter på 20,8. Längre ner som femma finns på innerspår. Det gör nummer sex Yaganashi följd av åtta Hector Greenwood. Avslutar på innen, det gör sju Lera Spray. Samtliga sju ekipage är uppradade på ett led. Vi har 1400 meter kvar till mål. Där framme leder nummer ett Solas Ray O.O. Har längden till nummer fyra Sobel Foto i rygg. Sedan på innerspår nummer två Hall of Rings. På väg framåt först i andra spår nummer åtta Hector Greenwood. Samtidigt som ett Solas Ray O. Robert Berg kommer för 1000 meter varvar på 21,4. Strax ut på slutrundan, nummer ett Solas Ray O. leder. Snett utvändigt åtta Hector Greenwood i rygg på ledaren fyra Sobel Foto. Andra utvändigt sex Yaganashi. Tredje invändigt två Hall of Rings. Fjärde invändigt tre Coming Up. Sist invändigt sju Lera Spray. Drygt 800 meter kvar till mål i ledningen nummer fyra. Nummer ett, Solas Ray O.O. som har åtta Hector Greenwood på utsidan. Där bakom på innerspår fyra Sobel Foto. Andra utvändigt sex Yaganashi. 1500 meter passeras på kilometertiden 19,8. Mindre än 600 meter kvar. Nummer ett, Solas Ray O.O. ledningen åtta Hector Greenwood på utsidan. I rygg på ledaren fyra Sobel Foto. Som trea på innerspår nummer två Hall of Rings. Två utvändigt efter en lucka. Där har vi sex Yaganashi. Vi har dem i slutsvängen. 350 meter kvar lite drygt. Där framme har vi nummer ett Solas Rayo. Ledningen med åtta Hector Greenwood på utsidan. Där bakom följer fyra Sobel Foto. Först in på upploppet fyra nummer ett Solas Rayo med åtta Hector Greenwood på utsidan. Ett Solas Rayo leder ner på open stretch fyra Sobel Foto. Det är 100 meter kvar och Robert Berg seglar undan. Han kommer att inleda den här kvällen med ett Solas Rayo. Resultat lopp 1, DeWalt-loppet. Här segrade nummer 1 Solas Ray O.O. Robert Berg. Två blev fyra Sobel Foto, Peter Untersteiner. Tre nummer 2 Hall of Rings Bo Falsig. Ordningsföljd 1-4-2. Segrande Solas Ray O.O. är uppfödd av Claes
och Susanne Opander tillsammans med Per och Lisbeth Ottosson. Det är Per Ottosson, Törreboda, som äger, tränar och kör, gör Robert Berg. Och vi hälsar kretsen kring kvällens första vinnare, Solas Rey OO. Hjärtligt välkomna fram till vinnarcirkeln. Det är dags för kvällens första prisutdelning. Vi lämnar ner dit. Varsågoda. Och från Deval tar vi dem då. Vad sa du? Vad heter du? Emanuel. Hur är läget med dig? Kanon. Har du varit på trav innan? En gång. Hur gick det? Hur bra som helst. Är det bra att trycka upp i restaurangen? Absolut. Nu ska du ge bort en skruvdragare. Ja. Med litiumbatterier och grejer på Berg. Men gladast på bygget är det nog Per Ottosson. Grattis. Ja, tack så jättemycket. Hur många år sedan blev det då? Nu, du stod här när mamman hade skrällvunnit SM via stretchen. Ja, det var 2008, så det är 9 år sedan mamma vann här. Så att, det var härligt att få komma tillbaka. Hur har vägen från Soraya Ladej som SM-vinnare till mamma till en avkomma som vinner varit? Hon har haft några avkommor. Ja, hon har en som heter Bouncing Ball Oo också, som är väldigt kapabel, som är efter Going Krono, som han är väldigt svår. Och sen är det den här nu som kommer, får vi se om det kan vara något. Han har ju strulat lite från start, men han har skött sig fint, så det var jätteskönt att få en seger nu, verkligen. Du har ju sett hur många travlopp som helst ungefär. Hur var det att titta på det här? Ja, det är ett av de mest nervösa lopp jag har sett faktiskt. Även om det inte gäller så mycket, så är det alltid spännande när man har en egen häst. Det är värre än att sitta kvar med 3 hästar på V75 och det är värt 1 miljon nästan, tycker jag. Stort grattis till detta. Ja, tack så jättemycket. Per Ottosson säger det ju som vanligt när det är hemma seger hederspris från Coop Forum i Kållered. Grattis Robert. Tack för det. Vad säger du om den här? Ja, men det var skönt att han fick vinna då. Det har haft lite kämpigt med lite sjukdomar, reaktionsproblem. Allting har blivit bra då, och förhoppningsvis ska börja starta. Men han fick ju spår 2 och 4 och det var lite för mycket för han. Så att idag tog han chansen, han fick spår 1, och det var jättekul. Tempomässigt, hur tänkte du under loppet? Ja, det blåser så mycket så att jag var nog chockad att bara köra ett tempo som har passat han då. Och sen kom det ju en varv kvar så det fick lite lagom tryck. Och jag sa inte till han för en 200 kvar, då stack han på ett fint sätt då, och så där. Så att nej, men det kändes bra, och man får väl ta med liksom att det ändå blåsten är ganska hård på långsidan. Grattis Rätta. Tack. Robert Berg säger det efter segern i Devalds lopp med Solas Rey OO. Här kommer kvällens första segerflering. Det handlar om The World-loppet och nummer 1 Solas Rey OO, ägd av Per Ottosson Törreboda. Tränad och körd av Åbys Robert Berg.